Det är 100 meter kvar till start. 50 meter. Där släpper startbilen fältet mitt i banan nummer 3 Bourbon du Nord. Längre ut 4 Denko Sharon Kilab som tar hand om ledningen. Som tredje häst nummer 6 Gunnar Magnificent. Galopp för 3 Bourbon du Nord. Som första häst i andra spår hittar vi 2 Aituma. Vi har som tredje häst på innerspåren Man of Peace. Andra utvändigt för 10 Vapiano. Tredje utvändigt 9 Flying Bolt. Söderqvist bakom Denkos, Sharon, Kilab, Aituma, André Klund, hästägare, Färger. De kör lite om ledningen, men det är 2 Aituma som är på väg att ta över ledningen från 4 Denkos, Sharon, Kilab. En 500-ring som passeras på en 13,2. Som tredje häst hittar vi nummer 8. Tredje häst i andra spår hittar vi nummer 8 Floats, Alcidiar. Fjärde utvändigt för 5 Pacific Face. Vi har som femte på innerspår 7 Omega Brownline. Liten lucka ner till 3 Bourbon du Nord som hade galopp inledningen. 1300 meter kvar till mål för 2 Aituma. På väg framåt via tredje spår då nummer 9 Flying Bold som avlöser nummer 10 Vapiano och tar positionen som första häst i andra spår. 4 Denko Sharon Kilab finns i ryggen. Vi kommer upp till första varvet på en 15,2. Tredje invändigt för 6 Gunnar Magnificent. Tredje utvändigt 8 Floats Alcidar. Där bakom 5 Pacific Face. Fjärde par invändigt 1 Man of Peace. Där bakom nummer 7 Omega Brownline. ...800 meter kvar till mål för 2 Aituma med Flying Bolt på utsidan. Tio Vapiano finns som andra häst i andra spår i rygg på ledaren nummer 4 Denkos Sharon Kilab. Gunnar Magnificent finns som tredje häst på innerspåret. 1500 meter, en 15,6. 2 Aituma allt jämt i ledningen. Har en längd till utvändning nummer 9 Flying the Bolt. I rygg på ledaren 4 Denkos Sharon Kilab allt jämt placerad som andra häst i andra spår. Nummer 10 Vapiano. Attacker till det spår från nummer 5 Pacific Face. Får ut och framför sig nummer 10 Vapiano. 9 Flying Bolt har nu lite problem att följa nummer 2 Aituma. I rygg på ledan finns nummer 4 Denkos Sharon Kilab. Upploppsdags för nummer 2 Aituma. Mitt i banan kommer 10 Vapiano. Via stretchen försöker 5 Denkos Sharon Kilab. Mitt i banan 5 Pacific Face. Men med 50 meter kvar till mål så kan han sträcka ut nummer 2 Aituma. André Eklund. Resultat lopp 2. Här vann nummer 2 Aituma André Eklund för nummer 5 Pacific Face Josep Lobrano och nummer 6 Gunnar Magnificent Oskar Svanberg. 2-5-6. 2 Aituma är uppfödd av Oxalis AB i Solna. Det är PD Bronsman AB i Fjärås som äger hästen och det är Anki Bronsman AB som tränar André Eklund till seger. Andra raka segern för familjen Bronsman Brunchravet. Vilken dag!
Ja, lopp två går till André Eklund upp med Ann-Kristin Bronsmans tränande Aj Thomas. Stort grattis André. Tack så mycket. Ja, det blir nummer två. Det var nummer två i första loppet och en tvåa till. Nu är bricken allt. Jaha, ja, ja, just det. Och samma ägare också i stort sett, Peter Bronsman. Så att, bra dag hittills för honom. Ja, berätta lite kort om loppet. Nej, det jag tog en säker start med honom. Han är inte speciellt rutinerad och vi försökte vara försiktiga. Vi var ju optimistiska på förhand såklart efter senaste prestationen. Så att, vi tog det lugnt och sen var det bara glida till ledningen. Ja, det verkar som att han har en fin form där. Det var en fin rekordsänkning också. Ja, det är en stor rejäl häst som inte har gjort så många starter. Men har redan nu kommit ner i fina tider och mer utveckling finns det. Stort grattis för det här. Tack så mycket.